Arne, vi står här efter en tung 1-0-förlust hemma mot Djurgården. Vad är dina känslor så här efter matchen? Nej, det är, alltså, det är inte kul att förlora matcher. Speciellt såna här match. Tajt och... Ja. Nej, det är tungt. Det kändes som ett typiskt toppmöte i den första halvleken. Framförallt kanske tufft spel, få målchanser. Vad är din bild av just den första halvleken? Ja, att vi började matchen bra första 25 minuterna och sen tar de över. Och ja, som du sa, det är ganska jämnt. Alltså sådana toppmöten, men ja, det blev 0-0 i halvlek och den andra var ja, en kontring från dem och mål. Så sen har vi ju många lägen att göra 1-1, men det var inte vår dag. Vad sa ni till varandra i halvtid där? Nej, helt enkelt bara köra på det. Alltså målet kommer komma och vi ska vinna den matchen. Men det lyckades inte idag. Nu gäller det ändå att studsa tillbaka. Ny match redan på torsdag, Europa League kval. Hur ska vi studsa tillbaka då? Nej, vi ska vinna den matchen på torsdag helt enkelt. Vi ska bara gå som vi brukar göra. Alltså vi brukar bara köra på och vi ska vinna matchen på torsdag. Och sen har vi ju match direkt på söndag också. Kalmar borta.